5, 4, 3, 2, 1, kör! Höger 5 minns över krön, 250. Höger 3 öppnar nöj på något. Öppnar nöj på något och vänster 2 plus. Och omgående höger 1 i vägskäl sen. Nöj på något, vänster 2 plus. Omgående höger 1 här. In och in och. Oj, det är tunga. Höger 4 halv lång 30. Vänster 3 till höger 2 plus. Höger 2 plus nästa 250. Vänster 5 minus. Och krön i höger 4 minus över krön. Vänster 3 minus 50. Och vänster 2 plus. Upp 80. Höger 4 minus. Nu på 3 över krön. Kings 250. Nu på 3 över krön här. 250. Krön 50. Höger 4 och vänster 2. Ja, där borta. Ja. Vänster 2. Höger 3 plus över krön 30. Krön och vänster 3 plus. 40 och höger 4 minus. Och vänster 3 minus 100. Vänster 3 minus öppnar och nöj på 2 plus. Öppnar och nöj på 2 plus. Och krön i höger 2 minus över krön. 40. Krön 40. Och höger 2 halv lång 40. Lång krön till vänster 4 minus 50. Och vänster 2. Kommer här. 60. Vänster 2 plus i vägskäl 80. Och krön i höger 3 lucka ner 30. Krön i höger 3 lucka ner 30. Och höger 3 plus halv lång 60. Och höger 5 minus över krön. Och vänster 3 plus 60. Kommer här. Höger 3 plus halv lång 40. Och vänster 4 minus öppnar över krön 50. Och vänster 3 minus till sten i spår 40. Och höger 3 plus. Till vänster 3 plus. Höger 5 minus över krön 150 sten i spår. Höger 4 minus över krön 80. Kommer där. Och vänster 3 minus över krön. Öppna och nöj på minus i vägskäl. Nöj på minus. 3. 100. Stort lyft 80. Lyft 80. Här. Krön 100. Krön 50. Och höger 4 halv lång. Till höger 3 plus 120. Krön 250. 250 alltså. Och krön 250 igen. Bara håll i här. Krön 80. Och lyft 300. Och öppen höger 1 i vägskäl. Håll i! Ja. Öppen höger 1. Det gick ut då. Vänster 3 plus. Bra. 40. Och långt krön till höger 4 är tunga. Höger 5 minus 60. Och vänster 4 minus. Vänster 4 minus alltså. Och pass höger 5 minus 120 förbi vägskäl. Här. Vad ska vi? Här. Höger 4 öppnar 50. Krön 50. Höger 4 halv lång 60. Och vänster 6 60. Och vänster 3 plus en här. 80. Vänster 4 minus. Till höger 4 över krön 60. Och krön 40 och höger 2 plus för dig i vägskäl. Krön 40 och höger 2 plus.
Vänster 3 plus. Höger 3 och öppen vänster 1. Öppen vänster 1. Till höger 2 minus. Höger 2 minus, det är gytter. Vänster 5 halvlång, nöj på 4 minus. Kommer här. Höger 4 minus 60 och vänster 3 minus 30. Vänster 3 minus 30. Och krön till vänster 4 minus 40. Höger 3 plus över krön 60. Och pass höger 3 nöj på minus över krön. Det gick ytter. Det gick ytter 40. Och höger 2 minus. Och vänster 3 minus lång 30. Kommer här. Och höger 2 plus en. Här. Så, har du kört. Ja.